Jag hoppas att allting är bra med er. Idag så hade jag tänkt att göra en haul-video, för det var ganska länge sedan och jag har köpt lite grejer nu de senaste dagarna som jag tänkte att jag skulle visa upp för er. Så vi sätter igång! Jag tänkte börja med att visa lite grejer som jag har beställt ifrån H&M och jag beställde i tisdags och produkterna kom hem i fredags, så leveransen gick hur snabbt som helst och det var 5 produkter som jag beställde. Och det första jag beställde var en topp och den ser ut så här. Den har 3/4 långa ärmar och sen så har den V-ringning och sen lite så här rinkat här fram. Och jag tycker färgen var väldigt fräsch att ha nu till våren och den här kostade bara 50 kronor på H&Ms rea-sida. Nästa grej jag beställde är en till topp och det här är en långärmad topp i ljusrosa. Och den här är ännu mer genomskinlig i tyget och jag tycker den är så fräsch. Väldigt snygg att ha nu i sin vårgarderob eftersom jag har ganska mycket mörka kläder och jag kände att jag ville fräscha upp den lite grann och den här kostade 99 kronor. Sen så vet ni säkert att jag var i ett stort behov av svarta jeans, för sist jag var på lager 157 i min förra haul så var jag på jakt efter svarta jeans, men jag hittade inga som passade och jag har ett par Dr. Denim jeans men de är typ gråa nu, vi har använt dem så mycket. Men jag köpte i alla fall ett par ifrån H&M i en modell som jag har haft förut, fast i ljusa jeans då. Och de här kostar bara 199 kronor och modellen heter Super Skinny Super Low Waist. Och de är bara hur sköna som helst. De är inte lika tjocka som vanliga jeans, de är väldigt stretchiga och väldigt bekväma. Och sen till ett par byxor som jag har velat ha hur länge som helst, men de har varit slut väldigt länge i min storlek. Och det är ett par beige cargo-byxor. Och cargo-byxor är såna här med massa fickor på. Jag tycker de här är grymt, grymt snygga. Och sen så har de också dragkedjor längst ner på benen. Och de här kostade 349 kronor och de är ganska tjocka i materialet, så jag tror det kan vara väldigt bra nu eftersom det är ganska kallt på våren i Sverige. Och det sista jag köpte från H&M var ett vanligt läderskärp bara som jag tänkte jag skulle ha till cargobyxorna, för jag har inte direkt någon så här skärp som passar mig och det här kostade bara 149 kronor. Och sen så har jag köpt ett MAC-läppstift och jag köpte från deras vanliga kollektion och detta är ett luster och som vanligt kommer jag länka nedanför i beskrivningen en länk där det står om alla konsistenser, vad det betyder och sådär. Och detta är då ett luster som jag sa och är i färgen Syrup och detta är en hur fin som helst typ beigebrunaktig nude och den har typ lite rosa toner i sig. Tycker den här är hur snygg som helst. Och den är väldigt, väldigt naturlig eftersom det är ett luster. Den ser ut så här och det är typ alltså mina läppar fast snyggare och jag tycker att det är hur fint som helst. Och detta kostar 200 kronor. Och sist men inte minst så var jag inne på Kicks och då skulle jag först köpa en ny utav min Maybelline Fit Me Concealer. För min håller precis på att ta slut och jag har i tonen 115 eller 15 i alla fall. Och alltså den var slut överallt och jag bara sprang runt och letade efter den. Jag var inne på Åhléns, på Kicks, på H&M, den fanns ingenstans. Och precis innan jag skulle åka hem så gick jag in på Lindex och där fanns den äntligen. Och den här kostar 99 kronor och ni vet att det är min favoritconcealer, den är hur bra som helst. Och det sista jag köpte innan på Kicks och det sista för den här halen är ett nagellack ifrån Maybelline New York. Och detta är i färgen 301 Love This Sweater. Och jag har på det just nu. Det är ett väldigt fint nude nagellack bara. Jag tycker det var hur gulligt som helst och väldigt fräscht att ha på naglarna. Väldigt naturligt om man vill ha någonting som matchar allting. Och det här kostade 39 kronor. Så det var allt för min haul. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om den. I så fall kanske ni kan ge videon en tummen upp. Och sen som vanligt så får ni kommentera lite videoförslag i beskrivningen om det finns någon särskild video som just du skulle vilja se. Och sen får ni inte glömma som vanligt att ta hand om varandra och pussa på dem ni tycker om. Och så ses vi i nästa video. Hejdå!